Den du dödade honom. Hört han. Fan, jag trodde det var players. Dol, vesikel. Det är rätt om, Asef! Rätt över! Asså. Åh, fin. Hitta böja. What? Den här kom bara pissa emot mig nu. Hur fan? What? Ja. Yeah. Var det två squads? Det är en. Vad som är?